Lektion 1. Daglig journalföring. Du borde börja med en daglig skrivvana. Det låter flexibelt. Hur länge ska jag skriva dagbok varje dag? 10 minuter är en perfekt början för alla. Vilka ämnen ska jag ta med i den? Skriv om dina känslor och dina mål. Ska jag använda en penna eller dator? En fysisk anteckningsbok är bättre för fokus. Jag är orolig över min dåliga handstil. Innehållet är viktigare än stilen. Kommer detta att hjälpa mig att minska min stress? Reflektion ger stor klarhet i sinnet. Jag ska försöka skriva varje kväll. Konsekvens är nyckeln till verklig framgång. Tänk om jag inte har något att säga. Beskriv helt enkelt din nuvarande omgivning och dina tankar. Det verkar vara en enkel uppgift. Du kommer att upptäcka mycket om din själ. Jag känner mig mer positiv inför det här nu. Det är en gåva till din framtid. Lektion 2. Parkbesök. Hej, det här är en så vacker dag att vara på djurparken, eller hur? Vädret är verkligen väldigt behagligt idag. Min hund tycker om att springa på det här gräset. Din hund är väldigt energisk och vänlig. Han älskar att träffa andra djur och människor. Är han en specifik jägare? Han är en golden retriever från en gård. De är kända för sin vänliga natur. Gillar din hund att leka apport? Hon föredrar att sitta och titta på andra. Vissa hundar är mer observanta än aktiva. Det är fridfullt att se dem leka. Vi borde besöka den här parken oftare. Frisk luft är bra för vår hälsa. Samhället här är också väldigt välkomnande. Jag njuter verkligen av dessa lugna morgonpromenader. Vi kan ta med snacks till dem härnäst. Det är en utmärkt och vänlig idé. Jag tar med vattenskålen i morgon. Lektion 3. Kulturell tid. Det är viktigt att vara i tid. Ja, jag ser att i min kultur är det normalt att vara några minuter försenad. I den här staden är punktlighet ett tecken på respekt. Jag ber om ursäkt för det lilla missförståndet idag. Olika kulturer har unika syn på tid. Jag vill lära mig mer om era traditioner. Vi värdesätter effektivitet och strikta sociala scheman. Det är väldigt annorlunda än mitt hem. Vi måste hitta en balans i vårt arbete. Jag ska försöka vara tidigare nästa gång. Kommunikation hjälper oss att undvika framtida spänningar. Värdesätter du också snabba affärsresultat? Ja, vi föredrar att fatta beslut snabbt. Tålamod är en dygd i mitt land. Vi måste respektera båda våra perspektiv. Det här samtalet är väldigt hjälpsamt för mig. Att lära tillsammans stärker vårt samarbete betydligt. Jag uppskattar din ärlighet och din tid.
Låt oss gå vidare till mötesrummet. Lektion 4. Hälsosam mat. Välkommen till vår premiummatmarknad idag. Ursäkta, har ni några ekologiska och hälsosamma matalternativ? Vi har en stor avdelning för ekologiska produkter. Odlas dessa grönsaker utan kemikalier? Ja, de är certifierade av den nationella styrelsen. Det är precis vad jag söker. Vi erbjuder även färsk vildfångad lax. Innehåller den några artificiella färgämnen? Den är helt naturlig och väldigt fräsch. Jag behöver också lite glutenfritt bröd. Den ligger på den 3:e gången. Många människor ändrar sina kostvanor nu. Hälsa är en stor trend i år. Att äta bra förbättrar mina energinivåer dagligen. Det är en klok investering för livet. Har du sockerfri mandelmjölk? Vi har flera märken i kylboxen. Jag tar 2 flaskor av dem. Din varukorg är full av utmärkta val. Lektion 5. Duschrutin. Jag läser om moderna egenvårdsvanor. Vilken liten sak gör din duschrutin bättre? Att använda en eukalyptusbuske hjälper mig att slappna av. Det låter som en väldigt doftande idé. Ångan frigör de naturliga oljorna snabbt. Jag föredrar att använda en högkvalitativ saltskrubba. Det gör att huden känns väldigt len. Rätt belysning förändrar också hela stämningen. Dämpade lampor skapar verkligen en spa-liknande atmosfär. Lyssnar du på någon musik där? Jag tycker om att lyssna på lugn klassisk musik. Det är ett bra sätt att börja. Vi tillbringar många timmar i det rummet. Vi borde göra det till en trevlig plats. Jag ska köpa ett nytt duschmunstycke. En med många inställningar vore bäst. Det kommer att kännas som ett lyxhotell. Små förändringar gör en väldigt stor skillnad. Lycka kommer ofta från dessa små detaljer. Lektion 6. Ballroomdans. Musiken till dansen börjar. De hade sällskapsdans. Jag är inte van vid den typen av dans. Det är en mycket elegant och klassisk stil. Stegen ser ganska svåra ut att lära sig. Jag kan lära dig de grundläggande rörelserna. Jag är rädd för att trampa på dina skor. Oroa dig inte för små misstag ikväll. Denna tradition är mycket formell och gammal. Det börjar bli populärt bland ungdomar igen. Varför uppskattar folk så strikta regler? Det skapar ett vackert och rytmiskt flöde. Jag föredrar vanligtvis modern och fri dans. Vi kan prova en enkel vals först. Är rytmen långsam eller väldigt snabb? Den här låten har ett långsamt och jämnt tempo. Mitt hjärta slår väldigt fort nu. Följ bara mina råd och var lugn.
Du är en mycket tålmodig lärare, John. Jag vill att du ska njuta av det här ögonblicket. Lektion 7. Klassiska böcker. Jag läste färdigt en känd roman igår. Huckleberry Finn, Charles Dickens, väckte det viktorianska England till liv genom sina böcker. Det var faktiskt Mark Twain som skrev berättelsen om Huck. Jag gjorde ett väldigt dumt misstag. Båda författarna är mästare i sitt hantverk. Dickens fokuserade på de fattigas kamp. Hans beskrivningar av London är mycket livfulla. Föredrar du amerikanska eller brittiska klassiker? Jag gillar humorn i amerikansk litteratur. Jag gillar Dickens samhällskritik. Litteraturen låter oss resa genom tiden. Den lär oss också om den mänskliga naturen. Vi borde diskutera en ny bok snart. Låt oss välja en berättelse om ett mysterium. Det kommer att utlösa en mycket livlig debatt. Jag kommer att ta med en lista med titlar. Jag ser fram emot vårt nästa möte. Läsning är en fantastisk hobby för alla. Det vidgar sinnet och hjärtat. Lektion 8. Modiga soldater. Låt oss diskutera det amerikanska frihetskriget. Hur hjälpte fransmännen den unga nationen? Han skickade sina skepp och soldater till Amerika och de hjälpte amerikanerna att besegra de engelska styrkorna. Frankrikes kung spenderade mycket pengar. Det var ett mycket strategiskt och djärvt drag. Denna allians förändrade historiens gång. Sjöslaget var särskilt avgörande för segern. Stannade soldaterna länge i Amerika? De flesta återvände till Frankrike efter kriget. De förde tillbaka nya idéer om frihet. Detta ledde till förändringar i deras land. Historien är full av sammanhängande händelser som denna. Varje nation är beroende av någon form av hjälp. Krig är ett mycket komplicerat och sorgligt ämne. Men det visar också stort mod och hopp. Jag vill studera den här perioden mer. Jag ska ge dig några extra böcker. Tack för den intressanta historielektionen. Kunskap är nyckeln till vår framtid. Lektion 9. Invecklade serier. Denna monter visar traditionella kläder från Indien. Sarier med invecklade mönster. Jag har sett bilder på sådana. Varje mönster berättar en väldigt unik historia. Sidenet känns väldigt mjukt och dyrt. Vävarna tillbringar många veckor på en. Hur långt är ett vanligt tygstycke? Den är vanligtvis 6 till 9 meter lång. Färgerna är så ljusa och vackra. Olika färger representerar olika betydelser i kulturen. Rött används ofta för bröllopsceremonier. Du är mycket väl informerad om detta. Jag älskar att lära mig om olika globala modemönster. Det är en uråldrig och respekterad konstform. Kan någon lära sig hur man slår in det?
Det krävs övning för att bemästra vikarna. Jag skulle gärna vilja prova en idag. Det finns ett provrum precis där. Jag väljer den blå först. Den färgen kommer att passa dig väldigt bra. Lektion 10. Att flytta iväg. Jag har hört att det finns många jobb på andra ställen. Jag söker i en annan stad men är tveksam till att flytta. Förändring kan vara en mycket skrämmande utsikt. Jag kommer att sakna min familj och mina vänner. Du kan besöka dem under helgerna. Levnadskostnaderna kan vara högre. Men löneökningen skulle kunna täcka det. Jag gillar bekvämligheten i mitt hem. Tillväxt sker ofta utanför vår bekvämlighet. Är den nya staden väldigt långt borta? Det är bara en 3 timmars flygresa. Det är ett väldigt långt avstånd för mig. Du bör överväga de långsiktiga fördelarna. Min karriär har fastnat i den här lilla staden. En storstad erbjuder många fler möjligheter. Jag ska tänka djupt på det ikväll. Låt inte rädsla stoppa dina framsteg. Du är en väldigt stöttande vän, John. Jag vill se dig alltid lyckas. Lektion 11. Hotellkostnader. Detta hotell har ett mycket högt betyg. Hur mycket kostar det per natt? Runt 100, men de har ofta erbjudanden och... Ja, de erbjuder rabatter för tidiga bokningar. Inkluderar priset en komplett frukost? En kontinental frukost ingår varje morgon. Jag föredrar ett rum med havsutsikt. Det kommer att kosta ytterligare $20. Finns det en swimmingpool på plats? Det finns en stor uppvärmd utomhuspool. Läget verkar vara väldigt nära centrum. Du kan promenera till alla museer. Då bokar jag för 5 nätter. Behöver du se en utcheckning? Ja, mitt flyg avgår på kvällen. Jag kommer att lägga till den begäran i din fil. Tack för att du hittade det här fantastiska erbjudandet. Jag hjälper gärna till med din resa. Jag är väldigt exalterad över den här semestern. Du förtjänar en riktigt avkopplande paus nu. Lektion 12. Objektkonst. Denna skulptur är gjord av gamla skedar. Fantastiskt hur konstnärer kan förvandla vanliga föremål till konst. Jag tror att det är det fina med det. Det visar att allting har potentiellt värde. Konstnären är mycket kreativ och djärv. Kreativiteten har inga gränser i det här galleriet. Jag ser en fågel i metallen. Jag ser en person dansa i den. Konst är öppen för många olika tolkningar. Det är det som gör det så intressant. Borde vi försöka göra något liknande? Vi har många gamla saker hemma. Vi skulle kunna bygga en metallstaty i trädgården. Det skulle bli ett roligt helgprojekt. Vi behöver också ett mycket starkt lim.
Jag ska köpa några i butiken. Låt oss titta på nästa målning. Den här använder endast ljusa neonfärger. Det är lite för ljust för mig. Konst ska framkalla en stark känslomässig reaktion. Lektion 13. Marknadsbäst. Jag älskar atmosfären på den här platsen. Det bästa med en bondemarknad är färskheten. Grönsakerna plockades just i morse. Jag vill köpa lite lokal honung. Det är bra för ditt immunförsvar. Dessa äpplen är väldigt röda och glänsande. Du bör smaka på ett litet smakprov först. Säljaren säger att de är väldigt söta. Att handla här stödjer våra lokala småbruk. Det är bättre än den stora mataffären. Här används inga plastförpackningar. Det är väldigt bra för vår miljö. Titta på de där vackra handgjorda bröden. De doftar helt underbart och fortfarande varmt. Låt oss köpa ett bröd till lunch. Vi behöver också lite färsk grön spenat. Jag går till grönsaksståndet. Jag möter dig vid blommorna. Glöm inte att ta några ägg. Lektion 14. Parkeringstid. Vi borde gå till skogen snart. Att se vilda djur låter spännande. Vilken är den bästa tiden att besöka parken? Tidig morgon är den bästa tiden för djur. Kommer vi att få se några stora brunbjörnar? Det är möjligt om vi är väldigt tysta. Jag är lite rädd för björnar. Vi kommer att hålla oss på ett mycket säkert avstånd. Borde vi ta med en kikare? Ja, det är en väldigt smart idé. Jag vill ta många högkvalitativa foton. Ljuset är perfekt under soluppgången. Är parken öppen under vintern? Den är öppen men vissa vägar är stängda. Våren verkar vara den vackraste årstiden. Blommorna kommer att blomma för fullt. Vi måste packa några varma, rejäla kläder. Jag ska förbereda vandringsutrustningen ikväll. Jag ska kolla den lokala väderrapporten. Vi ska uppleva ett äventyr. Lektion 15. Bergsvandring. Vi borde göra något väldigt aktivt idag. Vad sägs om vandring i bergen? Det finns fantastiska leder i närheten. Det är ett briljant och sunt förslag. Luften är mycket renare där uppe. Jag ska packa lite vatten och snacks. Är leden väldigt brant eller platt? Det är en måttlig klättring för nybörjare. Jag måste hitta mina gamla stövlar. De är i hallskåpet på övervåningen. Utsikten från toppen är fantastisk. Vi kan se hela dalen tydligt. Hur lång tid kommer hela vandringen att ta? Det tar vanligtvis ungefär 4 timmar totalt. Vi borde åka inom den närmaste timmen.
Jag är redo att gå just nu. Vänta, jag måste hämta min hatt. Solen är verkligen väldigt stark idag. Jag applicerar lite solskyddsmedel. Säkerhet och hälsa kommer alltid först här. Lektion 16. Förberedelser inför intervju. Du har en mycket imponerande arbetshistorik. Det var smart. Har du också förberett några frågor att ställa till intervjuaren? Jag har 3 frågor om laget. Du bör också fråga om företagets tillväxt. Det visar att jag är väldigt ambitiös. Kom ihåg att upprätthålla god och stadig ögonkontakt. Jag brukar titta ner när jag är nervös. Öva på ditt fasta handslag med mig nu. Är detta grepp för starkt eller svagt? Det är precis lagom för en professionell. Jag känner mig mycket mer trygg med hjälp. Du är den bästa kandidaten för detta. Jag hoppas att de ser min sanna potential. Klä dig i din finaste och renaste kostym. Jag ska absolut stryka den ikväll. Anländ 10 minuter före utsatt tid. Punktlighet är ett mycket viktigt första intryck. Du kommer att göra ett fantastiskt jobb. Tack för din vänliga uppmuntran idag. Lektion 17. Fruktplockning. Supermarknaden ligger på bottenvåningen. Bekvämt och de har oftast ett bra utbud. Bra, jag behöver köpa lite frukt och... De har en mycket stor ekologisk avdelning. Jag behöver lite bananer och röda äpplen. Är priserna rimliga i den här butiken? De ligger något högre än marknaden. Men kvaliteten är alltid väldigt jämn. Jag behöver också lite färska gröna druvor. Jag ska hitta en vagn åt oss. Köp den med fungerande hjul. Den här verkar vara i sin ordning. Vi borde också köpa lite kall mjölk. Mejeriet ligger längst bak. Låt oss skynda oss, för jag är hungrig. Jag möter dig i kassan. Jag vill köpa lite mörk choklad. Det är verkligen en mycket bra belöning. Behöver du något till ditt hus? Jag behöver lite kaffebönor till morgonen. Lektion 18. Val av present. Den här blå vasen är verkligen elegant. Det är omtänksamt. Du vet också deras preferenser. Ja, jag tycker det är viktigt att ta hänsyn till det. Hon älskar blommor och modern heminredning. Kommer den att få plats på hennes lilla bord? Storleken är perfekt för alla rum. Vi borde också köpa ett fint kort. Jag ska skriva ett mycket vänligt meddelande. Tror du att hon gillar den här färgen? Blå är hennes favoritfärg av alla. Då är detta ett mycket bra val. Vi borde be om lite presentpapper. Guldpapper skulle se väldigt festligt ut här. Personalen kan slå in det åt oss. Detta gör att presenten ser väldigt speciell ut.
Att ge till andra ger mycket glädje. Jag hoppas att hon får en underbar dag. Vi levererar den till henne ikväll. Ska vi ta med lite kaka också? En chokladkaka är alltid en succé. Lektion 19. Trevligt ställe. Är du redo att gå ut ikväll? Han säger att jag ser fin ut och att vi ska till ett ställe som heter Mount Bellies. Det är en mycket känd restaurang i närheten. Är klädkoden formell eller avslappnad? Det är en mycket formell och lugn plats. Jag har på mig min svarta favoritklänning. Du ser helt fantastisk ut i den outfiten. Vilken sorts mat serverar det? De är kända för sina grillade biffar. Jag hoppas att de har några vegetariska alternativ. De har verkligen en väldigt varierad meny. Finns det utsikt över staden? Vi kan se alla de starka ljusen. Det här är en mycket trevlig överraskning, John. Du förtjänar en alldeles speciell kväll ute. Låt oss inte komma för sent till middagen. Taxin väntar på oss utanför. Jag tar min lilla aftonväska. Jag har bokningen på min telefon. Lektion 20. Pastellfärgade drömmar. Vi måste välja en färgpalett för det här rummet. Jag vill ha ett utrymme som känns väldigt lugnt. Ljusa färger kan ibland bli för intensiva. Jag tror jag ska välja pastellfärger för en lugnande effekt. Mjuka blå och gröna nyanser är mycket populära nu. Kommer de färgerna att få rummet att se större ut? Ljusa nyanser reflekterar mer naturligt ljus. Jag är orolig att rummet kan se för kallt ut. Vi kan lägga till varma trämöbler. Det låter som en perfekt balans. Vi bör också överväga gardintyget. Genomskinligt vitt linne skulle vara fint. Det kommer att skapa en väldigt luftig atmosfär. Ska vi måla taket vitt? Ett vitt tak håller rummet öppet. Jag är spänd på att se det slutliga resultatet. Vi börjar arbetet nästa måndag. Jag ska beställa färgen idag. Se till att det har en matt finish. Lektion 21. Direktflyg. Jag har hittat flera flygalternativ åt dig. Jag behöver spara så mycket tid som möjligt. Vissa flygningar har en lång mellanlandning i London. Observera att jag kommer att prioritera direkta alternativ. Jag återkommer till dig inom kort. Direktflyg är dyrare men snabbare. Mitt schema tillåter inga förseningar. Det går ett flyg klockan 8 på morgonen. Det är för tidigt för mitt möte. Jag ska leta efter en avgång på eftermiddagen. Erbjuder flygbolaget trådlöst internet? De flesta internationella flyg erbjuder den tjänsten nu. Jag måste jobba under resans gång. Jag ska kontrollera de specifika flygplansuppgifterna.
Boka även bil på flygplatsen. Jag ordnar en premiumsedan åt dig. Tack för din effektiva hjälp. Jag skickar resplanen till din e-post. Jag ska granska det innan vårt nästa samtal. Jag väntar på ditt slutgiltiga godkännande. Lektion 22. Rättsliga resultat. Det här fallet är mycket komplicerat att förstå. Juryn stod inför ett mycket svårt beslut. Bevisen räckte inte för en fällande dom. Han frikändes från brottsanklagelserna men befanns sedan ansvarig för skadestånd i en civilrättslig process. Det är en mycket intressant juridisk skillnad. Det visar hur olika domstolar fungerar. Bevisbördan är mycket lägre i civilrättsliga mål. Många tyckte att resultatet var mycket förvirrande. Den allmänna opinionen var splittrad över hela landet. Mediebevakningen var också mycket intensiv. Jurister studerar fortfarande detta fall idag. Det förändrade hur vi ser på tv-sända rättegångar. Rättvisa kan vara en mycket lång process. Offren fick äntligen ekonomisk hjälp. Pengar kan dock inte ersätta ett mänskligt liv. Det är en mycket sorglig sanning. Vi måste lära oss av dessa rättshistoriska lärdomar. Jag ska skriva min uppsats om detta ämne. Jag hjälper dig att hitta fler källor. Lektion 23. Berömda övergångar. Många idrottare blir kända efter att de gått i pension. Den här mannen hade en mycket lång karriär. Den amerikanska före detta professionella fotbollsspelaren Simpson gjorde övergången till underhållningsbranschen. Han medverkade i många populära filmer. Han var också en mycket framgångsrik kommersiell skådespelare. De flesta minns honom för hans sportrekord. Han var en mycket snabb löpare på planen. Hans berömmelse växte ännu mer under rättegången. Det är ett mycket komplicerat arv att diskutera. Vissa människor beundrar fortfarande hans atletiska skicklighet. Andra fokuserar bara på hans juridiska problem. Det är svårt att separera de två. Historien skildrar ofta både det goda och det dåliga. Han var en gång en hjälte för många barn. Det är som media skapar ikoner. Sedan förändrades bilden väldigt snabbt. Det är en läxa om berömmelse och rikedom. Jag tycker att hans livshistoria är mycket tragisk. Det är fortfarande ett ämne för stor debatt. Lektion 24. Milda måltider. Får jag ta din middagsbeställning nu? Jag skulle vilja ha den kryddiga kycklingcurryn. Hur mycket hetta föredrar du i din sås? Jag föredrar mild dryck. Observera att du har några drycker som tillhör din måltid. Vi har färsk lemonad eller aste. Jag ska ta ett glas aste. Vill du ha socker till din dryck? Jag föredrar den utan sötningsmedel. Jag kommer genast med din dryck. Serveras curryn med vitt ris.
Den serveras med ångkokt basmati-ris. Det låter som ett väldigt hälsosamt val. Vill du ha en förrätt först? Jag är inte särskilt sugen på en förrätt. Jag lägger beställningen i köket. Hur lång tid kommer förberedelserna att ta? Den kommer att vara klar om 15 minuter. Jag väntar här vid bordet. Här är ditt kalla aste. Lektion 25. Massiv granit. Att bygga en tunnel är ett farligt jobb. Arbetarna drabbades av många naturkatastrofer. Jordskred inträffade på andra platser där männen var tvungna att gräva igenom solid granitbergart. Granit är en av de hårdaste stenarna. De använde tunga maskiner och sprängämnen. Många män skadades under arbetet. Projektet tog 10 år att slutföra. Används tunneln fortfarande idag? Det är en huvudrutt för tågen. Det måste vara väldigt mörkt inuti. Moderna lampor gör det nu väldigt säkert. Jag beundrar arbetarnas mod. De förändrade landets geografi. Teknik kan lösa väldigt stora problem. Det kräver mycket noggrann planering. Naturen slår ofta tillbaka mot oss. Vi måste respektera jordens kraft. Jag kommer aldrig mer att klaga på trafiken. Vi borde uppskatta andras hårda arbete. Lektion 26. De första människorna. Australien har en mycket lång mänsklig historia. Vilka var de ursprungliga invånarna i detta land? De första människorna som bodde i Australien var kända som aboriginerna. Aboriginerna kom till Australien med båt. Det var en väldigt lång resa sedan. Det hände för över 50 000 år sedan. De har en väldigt djup koppling till naturen. Deras konst och berättelser är mycket vackra. Bor de fortfarande i öknen? Många bor nu i städer och på landsbygden. Jag vill besöka ett galleri för inhemsk konst. Det finns en mycket känd i närheten. Vad föreställer de traditionella målningarna? De visar ofta kartor över landet. Färgerna är väldigt jordiga och varma. De använder naturliga pigment från marken. Det är viktigt att bevara deras kultur. Regeringen arbetar med det nu. Jag respekterar deras gamla traditioner mycket. Vi kan lära oss mycket av deras visdom. Lektion 27. Afrikanska rutten. David Livingstone var en mycket modig man. Varför reste han till sådana platser? Han vill hitta en enkel väg in i Afrikas centrala delar. Livingstone fortsatte att gå. Han drabbades av många sjukdomar i djungeln. Han gav aldrig upp sitt uppdrag. Hittade han flodens källa? Han upptäckte de stora Victoriafallen. Lokalbefolkningen hjälpte honom att överleva.
Han behandlade dem med stor respekt. Många trodde att han var vilse. En journalist hittade honom efter många månader. Det är Livingstone, antar jag, är ett berömt citat. Det är precis vad mannen sa. Han ville stoppa slavhandeln. Han var läkare och även missionär. Hans liv var fullt av stora äventyr. Han är nu begravd i Westminster Abbey. Han lämnade ett mycket stort avtryck i historien. Jag vill bli upptäcktsresande en dag. Lektion 28. Shakespeares språk. William Shakespeare är en mästare på drama. Varför är hans pjäser fortfarande så populära? Dessa pjäser är Shakespeares användning av det engelska språket och hans ordförråd var mycket stort. Vissa av orden är väldigt svåra. Han uppfann många fraser som vi använder idag. Att vara eller inte vara är känt. Han skrev om kärlek och mänsklig makt. Skrev han alla pjäser själv? De flesta historiker tror att han gjorde det. Teatern var väldigt annorlunda på hans tid. Endast män fick vara skådespelare. Det låter väldigt konstigt för mig nu. Det var en mycket strikt social regel. Jag föredrar de moderna filmversionerna. Originaltexten har mer känslomässigt djup. Jag ska försöka läsa Romeo och Julia. Jag ska hjälpa dig med de gamla orden. Du är en mycket bra studiepartner. Vi kommer att klara provet med lätthet. Lektion 29. Solnedgångsfoto. Himlen blir djupt orange. Det här är den perfekta tiden för ett foto. Den mest imponerande solnedgången du någonsin fotograferat var på Hawaii. Jag minns den dagen väldigt tydligt nu. Färgerna var lila och guld idag. Molnen reflekterar ljuset så bra. Jag kommer att använda en mycket långsam slutartid. Glöm inte att använda stativet. Vattnet ser ut som en lugn spegel. Detta kommer att bli ett mycket prisbelönt skott. Naturen är världens bästa konstnär. Vi har stor tur som är här. Jag ska ta 3 olika bilder nu. Vänta på att solen ska nudda havet. Det finns det perfekta ögonblicket för oss. Jag kan se den gröna blixten nu. Det varar bara i 1 sekund eller 2. Fångade du ljuset i tid? Jag tror att jag har den perfekta bilden. Lektion 30. Gemensamma hobbyer. Våra barn tillbringar mycket tid tillsammans. De har blivit väldigt nära vänner på sistone. De lyssnar på samma musik eller kanske kan de till och med prata om problem eller skolarbete. Det är bra för dem att dela känslor. Ungdomen kan vara en mycket stressig tid. Att ha en vän gör det mycket enklare. De spelar också tv-spel på helgerna.
Jag hoppas att de blir klara med sina läxor först. De hjälper varandra med svår matematik. Det är en mycket positiv social inverkan. Vi borde bjuda in dem på middag. Ikväll ska jag laga lite nyttig pasta. De kommer att njuta av måltiden mycket. Vänskap är en mycket värdefull gåva i livet. Vi måste uppmuntra dem att förbli vänliga. Jag håller helt med om din känsla, John. Låt oss gå och ringa dem nu. De leker nära det stora trädet. Jag ser dem springa på gräset.